Jag vill varna känsliga tittare. På onsdagseftermiddagen så sköts en man i i centrum på en restaurang i det utsatta området Skäggetorp i Linköping. Här är en bild från händelsen. Detta var alltså bara ett urklipp från en längre video som Samnytt har tagit del av. Jag kommer inte att visa hela videon då den är så brutal. Men nedan kan ni finna länken om ni vill ta del av hela videon. Men detta är alltså bilder från en restaurang i Sverige. Mitt på ljusa dagen. Och detta är ett Sverige som nuvarande och tidigare regeringen har byggt för oss. Människor skjuts öppet på våra gator och jag har tidigare rapporterat vid flera tillfällen om hur det också drabbar oskyldiga. Varför finns det en så stor acceptans bland styrande politiker för denna situationen? Jag ställer mig frågan, hur kan politiker så som Morgan Johansson bara sitta på sin höga stol och luta sig tillbaka? Luta sig tillbaka samtidigt som vårt samhälle faller samman.